Sexuella övergrepp som barn, incest, det är en hemlighet som många bär på. Jag har själv varit utsatt men lyckats ta mig ur detta trauma så att jag idag kan hjälpa andra som har varit utsatta. Jag föreläser om att din bakgrund behöver inte bestämma din framtid. Men den gör det om den som varit utsatt inte får rätt hjälp. Så jag vill uppmuntra, jag vill utmana dig att våga lyssna, få mer kunskap och verktyg om hur du ska lättare kunna hantera dessa svåra frågor. Både som medmänniska men också i ditt arbete. Och jag vet att oavsett om man har gått igenom en svår bakgrund så går det att må bättre. Och det budskapet, det är för alla.